Vi ska byta ämne, för idag fortsätter sökandet efter Lion Airs flight JT610 som kraschade utanför Indonesien igår. De indonesiska myndigheterna har hittills hittat 6 kroppar, men alla 189 ombord tros ha omkommit i den här tragiska olyckan. Ja, vi säger god morgon till Hans Kjell som är flygsäkerhetsexpert. God morgon. God morgon. Vad har hänt här egentligen? Ja, i det här läget så är man verkligen osäker på hypotesbildningen. Så att man jobbar med 4 huvudhypotesområden skulle jag säga. Så det är mänskliga faktorn, tekniken, omgivning, miljö, väder och security. Okej. Och det är liksom som man alltid gör, eller är det just i det här fallet? Det är som man alltid gör egentligen. Alltså man har en metodik när man haveriutreder. De sker ju efter internationella regler. Så att det... För något annat som är förvånande här var ju att det här var ett alldeles nytt plan. Ja, precis. Är inte det också extra konstigt? Ja, precis. Det är en faktor som man då får ta hänsyn till i utredningen. Det här flygplanet levererades till flygbolaget i augusti. Och har bara 800 timmar på sig sedan det var nytt, lämnade fabriken i Seattle. Mm. Och det här, man undrar ju naturligtvis, hur har flygbolaget förberett besättningen vad gäller utbildning och anpassning till den här nya flygplantypen? Så du tror att det kan vara snarare det än att motorn eller något tekniskt fel kan ha inträffat, eller? Egentligen finns det ingen hypotes eller hypotesområde som överväger just nu. Okay. Så att man har för lite indikationer. Om vi pratar om lågprisbolagen då, det här var ju ett lågprisbolag. Finns det någonting som pekar på att lågprisbolag är, så att säga, de har större risk att flyga med ett sånt? Det där har vi tittat på myndigheten när jag jobbade där. Och det visar sig att det finns inget samband mellan flygsäkerhet och lågprisflygföretag. Ingen bevisad. Det fanns misstankar, men de kvarstår naturligtvis. Mm. Man bör ju titta över på det här regelbundet egentligen, för att det blir nya bolag, nya människor som driver bolagen. Mm. Så det handlar väldigt mycket om säkerhetskultur, kan man säga, rent allmänt. Hur menar du då, säkerhetskultur? Det är egentligen en sammanfattande begrepp på hur man jobbar med kvalitetssystem, hur man jobbar med människor, hur man jobbar med tekniken och så vidare. Vilken attityd, så att säga, de som jobbar i bolaget har. Mm. När det gäller just säkerhetsfrågor. Man har ju pratat en del om att det finns mycket hierarkier när det gäller just det här ämnet. Ja, precis. Det finns ju exempel på flygbolag där det har varit förbjudet att rapportera, avvikelserapportera, eller störningsrapportera som man säger, när det har berört ledningen av företaget. Då har man alltså inte haft någon jobb nästa dag. Mm. Även om det kan ha varit allvarliga saker? Ja. Mm-hmm. Och det är ju någonting som absolut inte får förekomma i luftfarten och i kvalitetssystem överhuvudtaget. Många blir oroliga såklart när man ser en sån här krasch, hör om den i media. Om man är konsument och ska boka en resa, finns det på något sätt, kan man liksom navigera mellan säkra och osäkra flygbolag? Finns det något sätt man kan se det? Det är väldigt svårt att peka ut enskilda bolag. Låt säga att det är ett nytt lågprisflygföretag som har kanske existerat i 3-4 år och där kvalitetssystemet egentligen inte fungerar. De har inte haft några haverier, men de är alltså stora potentiella risker där man inte vet någonting om flygföretaget. Vad man ska titta på är regioner istället i världen. Mm. Vad är det för säkerhetsnivåer och som då är beroende av regionen och kultur och så vidare. Här ser vi en bild nu där vi har... Väldigt stora skillnader får man ja, säga. Ja, precis. Kan du förklara vad vi ser här? Ja, precis. Det där är alltså vägda risknivåer. Så att västvärlden är satt som 1 här. Och så ser man då siffror. Och det är hur många gånger högre är risken i den regionen. Mm. Och ni ser där alltså... Indonesien har 10 ungefär i nuläget. Mot 1 då, alltså 10 gånger högre risk att flyga i det här området. Och det bygger då på historiska data naturligtvis. Mm. Men låt säga att man är i Indonesien och där är det en högre risk. Kan man göra någonting där i landet för att välja så att säga, ett säkert flygbolag? Det är ju naturligtvis så att man kan titta på historiken på ett bolag och själv bilda sig en uppfattning. Men den är väldigt osäker ändå skulle jag vilja säga. Mm. Hur skulle du göra? Ja, jag skulle alltså titta på regionen i första hand och sen säga att okej, den här regionen har den här säkerhetsnivån och då ska jag vara medveten om det.
Är det något bolag som har stuckit ut naturligtvis väldigt mycket på haverisidan, då ska man naturligtvis inte välja det i första hand i varje fall, om det finns andra alternativ naturligtvis. Mm. Man får göra en del research. Om vi bara återgår till den här kraschen slutligen, hur ser sökarbetet ut? Sökarbetet nu inriktas ju på att hitta de svarta lådorna som alltid i haveriutredningar. Det man frapperas av nu är att man inte har hittat själva vraket, själva huvudvraket. Alltså man har hittat bara paneler som flyter omkring. Man har hittat paneler från stabilisatorn eller på stjärtpartiet så att säga, av flygplanet. Där sitter de svarta lådorna, men man har inte hittat stjärtpartiet under de svarta lådorna. Mm. Ja, vi får hoppas att vi får fler svar på då vad som har hänt. Tack så mycket Hans för att du kom hit.